Välkomna hit till den här presskonferensen. Vi börjar med att lämna ordet till Eskilstunas tränare Pelle Olsson. Dina tankar så här direkt efter matchen? Direkt efter matchen, såklart när det blir ett sent avgörande, så präglas det ju av stor besvikelse över att vi inte rådde i land en pinne här. Vi var väldigt nära. Vi fightades enormt bra för att ro i land den pinnen, men vi lyckades inte. Utan vi var lite för trötta i några avgörande situationer där som gjorde att vi inte kom ur i runt 2-1 målet. Vi hade bollen två gånger och kom inte ur, utan Elfsborg tog igen den runt straffområdet. Och Lasse Nilssons träffsäkerhet avgjorde matchen på den situationen. Vi började bra, tycker jag, med kontringsspelet. Var väldigt vasst i början. Men det gjorde dock att vi blev väldigt trötta väldigt tidigt. Den första matchen var som var varmt, och vi fick några riktigt långa löpningar som ledde hela vägen in i straffområdet. Började med rivskottet och sen straffen. Och sen blev det en ensidig matchbild under en fram till 1-1 mål, kan man säga. Från den 15 till den 16 minuten så tycker jag att vi, eller 17 minuter kanske också, några minuter efter kvitteringen, så tycker jag att vi får lite korta bollinnehav såklart. Och vinner framförallt i första halvlek alldeles för lite andra bollar runt målvaktsigångsättningarna, eftersom det var väldigt många bollar som dödades av Elfsborg. När vi sen, tycker jag, kom ur det under en 10-minuters period mellan 17 och 18 var helt okej. Men man vet att det är långa matcher i Allsvenskan, och många smågörs i slutet. Och som sagt, på slutet så kom vi inte ur en trängsituation, och då straffade det sig. Och vi förlorade. Så det känns tråkigt att inte spelarna fick betalt i form av poäng. Men förhoppningsvis fick vi ändå vittringen på poängen för nästa match mot Häcken på söndag. Tack så mycket. Tack. Magnus? Yes, givetvis jätteglad efter 3 poäng. Det har varit några matcher utan några fullpoängare. Så var det såklart jätteviktigt för oss, och känns väldigt bra. Vi testas ordentligt idag. Vi kommer från 2 förluster. Vi får ett tidigt baklängesmål i och med straffsparken. Tidig uppförsbacke, men visar ju klass, karaktär, stil. När vi fortsätter att göra det vi ska göra och håller liksom lång tid i matchen. Spelar det spel vi spelar och trycker ner
ett hårt kämpande och bra organiserat AFC. Och så det är klart att vi det var chanser före första målet, det var chanser före efter före först eller efter första målet innan andra målet kom. Så att jag tycker det allt som allt blir en mycket välförtjänt seger. Och är mycket belåten med hur vi tar oss igenom den här matchen utifrån förutsättningarna på förhand och hur den startade. Och så lyckas vi också spela klart många anfall, vilket gör också att då får man, då måste, och så låser vi och så blir det målvaktsutspark och så vinner vi de andra bollarna och startar nya anfall. Vi får matchen in på vårat spår och det var skönt. Vi fick spela när fotbollet ville. Och så framförallt fick vi 3 poäng. Magnus, vad säger du om inhoppade Lasse Nilsson? Hur nära är han att spela från start nästa gång till exempel? Jo, men det blir ju... Alla intryck tar vi med oss. Och gjorde ju ett fantastiskt fint mål. Ett klassmål gjorde han. Så att det var... Det är odiskutabelt på pluskontot. Det är viktigt, Magnus, är det i den här situationen har varit men lite pressade både resultatmässigt och även liksom debatten som har varit kring att ha en spelare som Lasse Nilsson som har den här rutinen och så med sin. Är det viktigt att ha en sån spelare i truppen? Ja, verkligen. Men han gör målet idag, men han tar också ansvar hela dagarna för att det ska bli så bra som möjligt. Han har i den här perioden när det varit lite tuffare klivit fram ordentligt och liksom tagit ansvar, för det är ju... När det går sämre så är det är inte de yngre spelarna som på något sätt kan vara skyldiga att ta ansvar för att allting ska bli så bra som möjligt. Det är ju de äldre spelarna som har varit med tidigare som måste ta ett kliv fram och ett snäpp upp och prestera helt enkelt rätt och slätt bättre än vad som har gjorts en period. Och det tycker jag man... Tycker jag ser på samtliga och erfarna spelare att man tar ett rejält tag i den här matchen och visar vägen. Så att det tycker jag var väldigt bra. Det är väldigt bra för fortsättningen. Ni har båda varit med i Allsvenskan många år. Vad säger ni om dagens matchfixningsfall kring Blåvitt AIK? Det är tragiskt och oerhört tragiskt. Allsvenskan har drabbats av många stoppade matcher de senaste åren. Har det varit en bra start på Allsvenskan ur den synvinkeln? Att få den här typen av situationer är ju fruktansvärt tråkigt. Men låt oss hoppas att det är början till slutet och i den typen av frågor. Ja, det är sorgligt såklart. Förhoppningsvis så är det ju så att de som försökte att de högg rejält i sten här. När det liksom uppdagades så att man får ju säga att det är modet som de som blivit pressade visar här är ju ett stort courage, för det är inte så enkelt. Och all stöttning och cred till de som har stått upp och stått emot här, för det kan nog vara tufft tag. Men ja, hoppas att det var den enda gången.